Hejsan, Lisa här. Idag blir det snabbspolning och jag kommer göra ett uppslag i min jättestora journal, Art Journal. Den är väl nästan A4 per sida, så att det är ett stort uppslag. Så jag börjar med gesso i botten. Och det är gesso på flaska, så det är lite löst och det varit lite mycket, men ja, det blir som det blir ibland. Och så ber jag om ursäkt för den här lite flimsiga lysröret som jag har i taket. Jag har nyss bytt plats på allting och inte hunnit gjort någonting åt lyset, insåg jag när jag började med det här. Men jag hoppas att ni står ut. Det blir bättre i slutet på filmen. Där jag gjorde en snutt där det var åtgärdat. Och så torkar det här lite grann då, så vi kan arbeta på det. Och så har jag gamla boksidor som ligger här bredvid, som jag tar rätt på. Så jag limmar fast dem med lite sån här multimedium. Någon matt variant som jag hittade i en flaska som jag behövde göra slut på innan det torkar helt enkelt. Och boksidorna hade jag tydligen använt till någonting annat och klippt ut figurer, så då passar det bra att använda resterna till det här. Jag kör min gummispaten till limmet, så är det perfekt, så behöver man inte tvätta ur någon pensel. Den är lätt att torka av bara. En envis pappersbit där, men fast ska den. Och torkar det där lite grann. Vi kan börja jobba med färger sen. Och jag tänkte att jag skulle använda mina Stabilo Woody. Eller Staedtler kanske. Jag kommer inte riktigt ihåg vad det var. Jag kanske har skrivit fel. Ja, någonting i alla fall. Woodypennorna, och de här är alltså vattenlösliga. Så de är riktigt roliga att leka med. Så typ akvarellpennor i jätteformat. Så på med vatten så att det får rinna lite grann. Och lite extra vatten, och så blandar jag ihop det. Så att vi inte ser alla kritstrecken från färgerna. Och jag vill ju att det ska rinna lite grann. Och så försöka få bort alla pölarna som blir. De vill jag inte ha kvar. Och så torkar det här nu då. Så det får rinna lite fram och tillbaka så jag får färgen där jag vill. Och så genom att det är vattenlösligt så kan jag ta bort färg med en stencil och en sån här baby wipe. Våtservett helt enkelt. I och med att jag har gesso under i botten, så då är det blankt, så färgen sätter sig inte i pappret. Utan jag kan ta bort den. Och så såg jag att jag fick lite kladd från stencilen på sidan, så tänkte jag, men då fortsätter jag. Så gör jag lite mönster där också, så får vi se om hela uppslaget hör ihop eller om det blir en sida för sig så småningom. Och det här är i alla fall en Stabilo-penna. Den heter All i efternamn. Stabilo All. Och den går att rita på det mesta, så att den är också lite rolig att använda. Väldigt svart och vattenlöslig. Så den kan man också göra runt kanter och lite allt möjligt.
Så jag tar pensel och vatten och går efter här nu. Så sprayar jag på lite vatten bara för att få det att flyta lite grann och få lite stuns så där. Kul att leka, helt enkelt. Och så kör vi lite white heavy gesso för att tona ner det sen. Många konstiga lager blir det. Det som är skoj. Jag experimenterar lite grann och lager på lager. Blir inte bra så är det bara fortsätta med ett nytt. Sen leker jag med lite alkoinks, fast de är hemmagjorda sen Hedenhös ungefär. Så det är alltså isopropanol och vad heter det? Vattenfasta färger. Så det är Archivals eller Archivals gamla refiller till stämpeldynor som är blandade då med isopropanol. Så det blev alkoinks på den tiden. Och de finns kvar och funkar fortfarande. Så jag leker med lite sånt även fast det är helt fel underlag för sådana. De fastnar som ni ser och det blir vattenfast när det har torkat. Och så på med lite mer gessokladd. Bara få experimentera lite grann. Och sen letar jag på en paper doll som tänkte ska passa till min sida då. Och till det den här bigger backchat. Och här är vi tillbaka en annan dag så därför var det lite omruskning. Och nu tror jag även flimret har försvunnit. Vi har fixat lyset. Så någon kul text ska vi ha, men vi ska först göra ordning de här damerna. Så lite mer boksida som vi limmar fast. Med multimedium. Och lite sytråd kan vara bra att ha. Och så tänkte jag ska montera de här med lite 3D-tejp så att de kommer upp sig en bit. Och det var en faslig trafik med allt möjligt utanför här. Fall ni undrar vad det är som låter, om det nu slår igenom någonting, jag vet inte. Det får vi se. Typisk arbetsdag när man ska försöka göra någonting. Och så vill jag ha koll på vart jag sätter tråden någonstans. Men jag sätter inte fast dem riktigt än. Kom på att jag vill ha någonting svart där bakom. Så jag hugger tuben med Impasto Paint från Prima Finnabear. Får litet svart lager där som blir en avgränsning också. Och så för säkerhets skull så tar jag på lite sån här. Jag kommer inte ihåg om det var heavy gel eller om det är 3D gel eller någonting. Bara för att få det att fästa genom att jag hade tråden där och lite kladd under så det är inte säkert att 3D-kuddarna fäster så bra. Men nu ska de väl sitta, tänker jag. Och så de här texterna då. Gäller det att välja någonting fyndigt här. Här tror jag vi har någonting. You don't have to be crazy to be my friend. I'll train you. Den är väl bra. På med dem där. Passar väl det bra. Och sen tar jag min fjordboll och ramar in lite grann. Så texten syns lite bättre. Den försvann lite in i sidan annars.
Och sen tar vi en sån där akvarellpennan igen, Stabilool eller vilken jag högg tag på. Så jag kan göra lite skuggor. Och så även runt brudarna där på kanten. Ramar in dem lite grann. Och se om det behövs någonting mer här. Lite svart färg kanske. Så jag tar min akrylfärg som är rinnande med pipett och flaska. Och så lite stänk, stänk, stänk. Ja, det var väl det hela idag. Nu är den faktiskt färdig. Så här blev det. Massor av regnbågsfärger och brudarna. Och you don't have to be crazy to be my friend. I'll train you. Tack för att du var med och tittade. Ha det så bra. Hej då!